Tack så mycket. Jag ska börja med att berätta om kommissionens förslag till lagstiftning som kallas för Connected Continent. Och då de delar som rör nätneutralitet och andra bestämmelser av betydelse för internet. Jag ska säga lite om vad Sveriges regering tycker om de här förslagen och avslutningsvis lite om vad som kommer att hända här på EU-nivå och hur man kommer att hantera de här förslagen. För att börja då till med att säga att det finns sedan 2002 ett omfattande så kallat direktivpaket från EU om elektronisk kommunikation. Och det har genomförts i Sverige genom lagen om elektronisk kommunikation. Det här är ju en reglering kan man säga av telekomsektorn. Det är en reglering av operatörer och nätägare. Det ska man ha klart för sig. Det här förslaget till förordning, det kompletterar de här direktiven. De upphävs alltså inte. I och med att det är en förordning på EU-språk så betyder det att den blir direkt giltig i medlemsstaterna och ska inte genomföras i nationell lagstiftning. Jag har också givit till den svenska titeln. Där kan man notera att tittar man i andra språkversioner så står det faktiskt lite andra saker med titeln. Men, ja. Och också ett dokumentnummer för er som känner till hur man får fram de här dokumenten i EUs databaser. Och vi brukar säga att det här förordningen kallas för Telecom Single Market, TSM-förordningen. De här förslagen lades alltså fram i september i år. De togs fram snabbt. De togs fram under våren, sommaren 2013. Det har förekommit en hel del kritik mot hur det här framtagandet gick till från kommissionens sida, att man inte höll ett riktigt remissförfarande. Kommissionen hävdar själva att de har hållit många möten med berörda företag och aktörer. Men det är ju förstås lite svårt att få en överblick över exakt vilka de har pratat med. Och det här är ett förslag till förordning, som sagt, en lagstiftningsakt. Och den läggs fram för rådet och Europaparlamentet. Och inom EU tillämpar man vad som kallas för det ordinarie lagstiftningsförfarandet, som innebär att rådet, som består av EUs medlemsstater, ska rösta och nå kvalificerad majoritet. Europaparlamentet ska också rösta med majoritetsbeslut, och för att förordningen ska antas så måste man vara överens. Och medlemsstaterna förhandlar då med varandra internt och med parlamentet med hjälp av en så kallad rådsarbetsgrupp där det sitter då tjänstemän från alla medlemsstaterna. Det här är bara en överblick över förordningsförslaget. Det är rätt omfattande, komplicerat. Jag tänkte tala om nätneutralitet samt tillträdesprodukt med garanterad tjänstekvalitet som vi återkommer till. Ja, vad gäller då idag för nätneutralitet? 2009 så sågs det här stora direktivpaketet om elektronisk kommunikation över. Och då var nätneutralitet en stor debatt. De bestämmelser som blev följden är väl en kompromiss kan man säga. De innebär att det inte finns tvingande direkta regler. Det finns en skyldighet för operatörer att informera sina kunder om trafikstyrningsåtgärder. Och det finns möjlighet för nationella regleringsmyndigheter att anta föreskrifter om lägsta tjänstekvalitet som man säger. Och från svensk del av PTS har inte antagit sådana föreskrifter. Enligt kommissionen så finns det problem med nätneutraliteten i EU. Och det man har sett främst, det är väl blockering av internettelefoni, till exempel Skype. Tittar man då på det här förslaget som kommissionen har lagt, där man då vill gå vidare med regler om nätneutralitet, så gör man en central distinktion mellan en internetaccesstjänst, det gamla vanliga internet, och en specialiserad tjänst, till exempel IPTV, video on demand och IP-telefoni. Och det här är ju en distinktion som väl blir fler och fler personer blir känd för fler och fler personer ju
fler som går över till exempel i sina hushåll till att bara ha en internetanslutning, och över den får man även sin TV och sin IP-telefoni. Det gäller ju de allra flesta nybyggda flerfamiljshus i Sverige idag till exempel. Och sen kommer man då till reglerna. Det finns en grundprincip som är väldigt principiell, som talar om frihet både att ansluta sig till internet, distribuera information och innehåll samt att använda tillämpningar och tjänster. Som tidigare så ska det finnas möjlighet att avtala med sin operatör om datavolymer och datahastighet. Sen tittar man då på den här begreppet specialiserade tjänster, så har man försökt definiera hur de ska förhålla sig till nätneutralitet. För nätneutralitet, det gäller bara internetaccesstjänsten. Och då menar kommissionen att nätneutralitet ska inte hindra tillhandahållande av specialiserade tjänster som kan vara prioriterade i förhållande till internetaccesstjänsten. Men så skriver man också, tillhandahållandet av specialiserade tjänster får inte på ett återkommande eller fortlöpande sätt försämra internetaccesstjänsternas allmänna kvalitet. Och det här är en väldigt svårtolkad formulering tycker jag. Ursäkta mig, jag upptäckte att jag var lite konstig i halsen här i morse när jag vaknade. Det var lite oturligt. Och det här är en svårtolkad formulering, och det är inte alldeles lätt att förstå vad den egentligen betyder. Vidare så diskuterar man, när får en operatör blockera innehåll, när får man tillgripa trafikstyrningsåtgärder. Och å ena sidan menar man att nätneutralitet ska inte hindra blockering av direkt olagligt innehåll. Och man försöker också räkna upp när trafikstyrningsåtgärder kan vara tillåtna i en liten katalog. Och till sist så säger kommissionen att man måste utöva tillsyn över hur nätneutraliteten ser ut i EU. Och då menar man att det är de nationella tillsynsmyndigheterna som ska göra det. Det ena i Sverige är det förstås PTS då. Sen tycker kommissionen också att det är viktigt att få reda på hur specialiserade tjänster påverkar kulturell mångfald och innovation. Och det är väl en liten bubblare i ett regelverk som liksom i grunden är rätt tekniskt och handlar om teleoperatörer. Den här möjligheten att ta föreskrifter om lägsta tjänstekvalitet, den ska finnas kvar, vilket är kanske lite förvånande, för då öppnar man ju faktiskt upp möjligheter till nationella åtgärder om nätneutralitet. Och poängen med den här lagstiftningen kanske är att man ska ha lika på i hela EU. Och då, vad tycker regeringen då om de här förslagen? Alltså, den svenska regeringen tycker att nätneutralitet är bra och stöder liksom tanken på ett öppet och fritt internet. Och vi har sett här på senare tid att det börjar komma mer och mer lagstiftningsinitiativ från medlemsstaterna om nätneutralitet. Och det där kan bli lite problematiskt, att det börjar skilja sig åt mellan medlemsstaterna. Och då kan det vara bra att faktiskt ha en reglering på EU-nivå istället. En kritik som regeringen kan se mot det här förslaget är att det är väldigt detaljerade regler. Och man kan ifrågasätta, är de verkligen framtidssäkra? De verkar väldigt detaljerade och uppbyggda lite utifrån hur det ser ut idag, men man vet ju inte riktigt hur det blir i framtiden. Och sen, som jag har varit inne på, det finns delar av de här reglerna som är svårtolkade. Det är väldigt svårt att se hur man ska kunna bedöma att de följs eller inte, och vad de egentligen innebär i verkligheten. Och det är någonting som förmodligen man kommer behöva titta på i förhandlingarna. Då går jag vidare till nästa del. En annan bestämmelse av betydelse för internet. Det här är en liten ny sak som väl kom som en överraskning,
tror jag man kan säga, från kommissionen. Enligt kommissionen så är det en brist att vi idag inte har IP-baserad kommunikation med garanterad tjänstekvalitet som fungerar end-to-end över hela EU. Och då menar man att det här behövs för röst- och videosamtal, det behövs för förmedling av audiovisuellt innehåll och för datakritiska tjänster, till exempel telemedicin av olika slag. Det här är väl inte en helt okontroversiell uppfattning att det här inte finns, utan det är förmodligen så att man kan få såna här tjänster, men de kan vara lite dyra kanske och lite besvärliga att få. Men i det här förslaget så säger man i alla fall att en sån produkt som man kallar för Assured Service Quality, ASQ-produkt, ska kunna erbjudas med hög kvalitet överallt i unionen. Och det är ju en ganska maffig utgångspunkt, för att jag tror inte på Kebnekaises topp, som är en del av EU, att det är så lätt att få till en sån här. Men det är i vart fall vad det står. Det ska vara överallt. Det här gäller alltså operatörer, och de ska ha en rättighet och en skyldighet att erbjuda en sån här produkt till varandra. Och först så talar man om en rättighet då i de här bestämmelserna, men sen förstår man att det är faktiskt en skyldighet att kunna erbjuda en sån här produkt till andra operatörer som kan erbjuda motsvarande produkt. Man säger inte om att det här ska prisregleras. Prisreglering är ett väldigt stort område som finns i många andra typer av bestämmelser i den här större regelverket. Men sen så menar man att ja, men om två operatörer förhandlar om en sån här produkt och inte kan komma överens, då ska tillsynsmyndigheterna kunna ingripa och utöva så kallad tvistlösning. Och för att göra det så är väl risken ganska överhängande att de måste komma fram till ett pris. Och det blir ju då det som tillsynsmyndigheten bestämmer, så då är det väl en prisreglering egentligen som man ser framför sig. Då ska jag bara gå vidare. Just det, jag ska bara nämna, vad tycker regeringen om den här bestämmelsen? Regeringen är väldigt tveksam till det här. Det pekar i en annan riktning än nätneutralitet. Det är väldigt svårt att se att det finns egentligen någon behov av att reglera fram det här, utan det här skulle ju företagen kunna göra själva om de anser att behovet finns. Och det är också lite märkligt att man anser att sån här affärsmodell måste liksom lagstiftas fram. Det är kanske inte det som regeringen ser som en bra idé, utan affärsmodellen ska nu utformas på marknaden. Vad händer nu? Jo, Europeiska rådet för en månad sedan tog upp det här lagstiftningspaketet och sa att man ville ha en intensive examination och en timely adoption. Och Europeiska rådet är ju då EU:s stats- och regeringschefer, EU:s högsta organ i någon mening. Riktigt vad det här betyder kan man kanske fundera på, men det här har väl tolkats som att man ändå ser framför sig att det här ska förhandlas i någorlunda hög takt. Men att det också måste gås igenom ordentligt förstås. Europaparlamentet tittar på det här parallellt. Man kommer förmodligen rösta om ändringsförslag i det här paketet i april 2014. Det pågår ju andra processer parallellt. Det blir val till EU-parlamentet i maj 2014. Det blir en ny EU-kommission den 1 november 2014. Och det här utgör i någon mening horisonter där vi har väldigt svårt att förutse vad som händer efter de här tidpunkterna. Alltså, kommer man att driva det här lagstiftningspaketet hårt, eller kommer man att ta ett steg tillbaka och titta på det igen? Det vet inte vi. Utan vi kan bara från regeringens sida arbeta med det här på ett konstruktivt sätt utifrån liksom den kommission och det EU-parlament vi har idag. Och förmodligen så kommer förhandlingarna i rådsarbetsgruppen att inledas lite mer seriöst i februari-mars 2014, så vitt vi vet nu. Tack så mycket. Tack så mycket, Per. Du har kommit in några frågor på Twitter här.
En fråga är det nederländska exemplet. Det är ju ett exempel på där en medlemsstat i EU gått vidare med en egen lagstiftning. Har ni tittat på den och vad skulle hända om EU inte agerar? Finns det diskussioner om i en svensk kontext gör någonting liknande? Vad är för- och nackdelar? Och, ja, det är en jättestor fråga. Alltså, inställningen nu, det är ju att regeringen har ju haft inte kunnat se att det i dagsläget finns motiv till en liksom egen nationell lagstiftning om nätneutralitet i Sverige. Sen vet man ju inte vad som händer. Men det tror jag kan svara på att i nuläget så ser vi inte att man ska gå vidare efter det nederländska exemplet. Men samtidigt så de här förslagen kan vi absolut jobba konstruktivt med. Okej. Sen så finns det också vissa som menar att nätneutralitet i sig självt är ett problematiskt begrepp, alltså neutralt. Vem är egentligen objektiv och kunna säga men det här är neutralt ur mitt perspektiv? Någon annan kanske inte säger men det är inte alls neutralt. Hur ser ni på det? Ja, alltså det ligger väldigt mycket i det. Tillsynsmyndigheterna får ju en väldigt viktig roll med de här förslagen och egentligen med all lagstiftning om nätneutralitet. Det blir ju upp till myndigheterna att försöka hitta fall där man kan ingripa. Och sen är väl risken överhängande att det kommer att till sist gå vidare till domstolar och bli en fråga om praxis. Det kan bli spännande. Mm. När man talar om de här frågorna så är det väldigt mycket ofta ut ett konsumentperspektiv. Det mest kända exemplet är om man ska man få ha Skype eller inte. Ska man behöva betala extra för det då? Men en fråga som kom in på Twitter är hur mycket är det här i framtiden en business-to-business fråga som påverkar liksom, innovation och konkurrens? Alltså regeringen menar ju att ett öppet internet är ju en oerhört värdefull resurs just för företag att kunna liksom komma in på marknaden och erbjuda sina tjänster. Och det är ju absolut någonting som måste värnas. Sen förstår man också att det i vissa fall kommer att behövas vidtas trafikstyrningsåtgärder. Men man får ju verkligen se det som att det ska inte hota det här öppna internet som vi har. Okej, tack så mycket Per.